Här ramlar det. Parti. Parti och minut. Helvete. Kom igen. Nu tar vi. Ja, det är bara till att jobba, Bobbe. Kolla, bara sitter någon jävel som springer härifrån. De svänger runt dem där igen. Det är så jävla korkat. Ett gäng här nere som kommer här. De kom. Här är Janne för höger. Sitt upp, rakt upp. För långt. Ja, de får ju gå för hund. Det kommer fler här. Änder då. Det kommer ett helt gäng här långt.